Hej, nu är det vi igen. Signe. Och Dan. Och vi ska tala ett nytt språk. Flytande. Gega, hur låter det? Konstigt språk. Ja, fast bra. Ja. Man kan det direkt liksom. Bum bum. Bum bum. Ah. Bum bum. Ja, vänta. Så. Man snurrar på armarna och sen så bom, bom. Okej. Ah, bom, bom. Ah, bom, bom. Ah, bom, bom. Ah, bom, bom. Vad bra, lätt låt. Verkligen, vi tar den en gång till. Aha, bu, bom, bom. Aha, bu, bom, bom. Aha, bu, bom, bom. Aha, bu, bom, bom. Okej. Signe. Signe. Det är Signe. Två toner liksom. Signe. Precis. Vad har jag? Dan. Dan. En ton. Vi tar dig. Du har två toner. Signe, är du bra på att tala gegga? Jag är jättebra. Perfekt, en applåd för Signe! Signe talar flytande gegga. Vi sjunger det. Signe talar flytande gegga. Signe talar flytande gegga. Moja, aha. Ni har säkert någon i er klass som är duktig på att tala flytande gegga. Kanske läraren. Mm, eller kanske säkert. Du längst fram. Eller kanske du längst bak. Vad heter man då? Man kan heta vad som helst. Man kan heta exakt vad som helst. Vi testar med mig. Vi testar med dig. Mm. Dan, bara okay. En ton. Dan talar flytande gegga. Yeah! Dan talar flytande gegga. Moja, aha. Aha, bom bom. Aha, bom bom. Aha, bom bom. Nu sist så kan vi ta att alla talar flytande gegga. Är du med? Det var bra. Ja, vi tar en till, ännu mer. Ja, det är bra, det är bra. Vi kör, jag håller med. Alla talar flytande gegga. Yeah. Alla talar flytande gegga. Moja, aha, bu, bom, bom. Det var den.